Corwin, long trod our song, in last piece of our song. Throw your horse on spot, a bill of a flock. Lastbilar, ja, de ska ju förstås vara snygga. Men framförallt så ska de ju vara praktiska. Det har hänt ganska mycket med utvecklingen kring lastbilar de senaste åren. Även om de kanske ser likadana ut på utsidan.